att du hoppar på det här jobbet, Louise. Vi tycker att du är en stark reklampelare. Men hur ska vi göra nu för att få tillbaka hedern här i Grums? Ingeleje vill jag flytta hit efter detta uppdrag granskning, så sant som jag heter kommunalråd Leif Haraldsson. Är det så illa, tror du? Ja, de sa ju det att det är rökigt vid bruket och dimmigt vid tågrälsen och att folk mår dåligt och att alla unga killar snusar och att det inte finns några jobb och att vi inte gör någonting åt det. Men det är klart, det vill man inte att folk ska veta. Nej, det är ju inte sant. Är det inte? Nej, några dagar om året så är bruket stängt och då kommer det ingen rök. Nej, just fan. Men hur ska vi göra nu då för att få tillbaka Grums rykte? Jo, men vi på informationsavdelningen har kommit på med en jävligt rolig grej. Och det är en ny kampanjsång för Grums. Kampanjsång? Ja, det är perfekt för att du lilla drupskärt. Ja, för folk gillar ju sån här musik och den delas på sociala medier och sån annan jävla skit. Och där berättar vi om allt som är bra med Grums. Jaha, men vad heter den då? Ja, det är färdiga förslaget menar du? Ja. Det heter Stink. Stink? Yes. Alla killar snusar, här bor en massa lusar, men vi trivs och där. Jobben rör på skogen. Röken ligger tack i pappersbruket och då vet vi om. Och stink, det kommer stinka blä. Men vi trivs i Grums för det. Och träffar du någon dag, till Karlstad du kan dra, det luktar lite mindre där. Stinker, det är ju inte riktigt det vi vill förmedla då. Okej, den här då, vi erkänner vårt problem. Men vi fokuserar på vår jävligt vackra natur istället. Ja, hur då? Nattbutiken, den har stängt. Statistiken bara sänkt. Skit i det, för här i Grums finns gröna skogar. Ja! Och jag fick ingen ro. Ogräs växer upp kring våra torg. Och kidsen drar iväg. Här vill ju ingen bo. De knackar bort sin arbetslöshetssorg. Röken på fabriken låg som elden vore lös. Tångarna på vem skulle vara skilda, men de hittade ingen pös. Ja! När butiken den har stängt, statistiken bara sänkt. Skit i det, för här i Grums finns gröna skogar. Pessimismen den är sann, se hur framtiden försvann. Här i Grums finns mycket skuld med gröna skogar. Ja, här i Grums finns... Nej, kom igen, den här funkar ju inte heller. Okej, det är Samir och Viktor, vi tar en Grumsig. Nej, ja! Magnus Karlsson, möt mig på brukets plan. Nej, men har du inte något som är lite mer positivt och upplyftande? Jo, jävlar du, då tror jag du kommer gilla den här. Den handlar om alla de människor som ställde upp när första tv-programmet sändes. Ja, men det där låter lite spännande. Vad heter han då? Hjältarna från Grums. För här i Grums har vi det bra med fin natur varenda dag. Ett dopp i värmen. Men sen så kommer TV hit, Rabot och gänget heter skit. Den gamla värmen. De säger att vi dåligt mår, att ingen av oss jobbar får. Vi inte gillar att vi begärs på detta sätt. Bortom relevans och vett. För vi är jämt
båtarna från grus. När tv:n kommer rycker vi ut oss. För vi är jäntarna från grus. Ja, vi är jäntarna. Våra problem är deppighet satt i system. Visst kan det snabba. Vi har tagit tag i det. Finns det till medvetenhet för grupps och hemma. Politikerna kommer fort berätta om allting vi gjort. TV tar bort det. För de vill se landsbygdsstöd. Vill inte visa våran glöd. För vi är jäntarna från grus. Ja, vi är jäntarna. Vi är jäntarna. Till vi kommer rycker vi i grus. För vi är jäntarna. Vi är jäntarna. Dagens kring kom tillbaka. Då fick de ett svar på tal. För då de fick se byggdens glöd. När alla ställer upp med stöd för oss tillsammans. Den tar ja, vi är jäntarna från grus. Ja, vi är jäntarna. Vi är jäntarna. När tiden kommer räcker vi ur grus. Ja, vi är jäntarna. Vi är jäntarna. Ja, vi är jäntarna från grus. Ja, vi är jäntarna. Skala teatern. Det var en fantastisk publik. Sluta stilla bajkom. Gå härifrån. Gå härifrån. Nu är Gunilla Persson här. Nu kan jag applådera. Du har något gott. Oh, ja. Ja då. Här ska ni se. Ni kan ta fram era kameror nu så. Så poserar jag. Är ni redo? Ja, hur som helst, jag tycker det är så fantastiskt att ni i lilla Karlstad gör precis som mig och bjuder in Openness, yes please. Ja, jag blir alltid invited och jag bjuder alltid in. Och nu gör ni likadant, det är ju fabulous. Ja, jag har för några dagar sedan så var det jag och Erika, min dotter Erika. Ni vet, världsartisten och skådespelerskan Erika Persson. Ja, ja, vi hade i alla fall riktigt piffat till oss och stylat upp oss i bästa Hollywoodblåsorna. Vi var dressed to kill, so to speak. Ja, ja, och Tusse, min katt, han fick också vara med. Och så gick vi till en sån här dörr där det stod öppenhet, ja tack. Och så knackade vi artigt och vänligt. Jag är alltid artig och vänlig. Så knackade vi på oss och sa: ni har fint besök, lilla Persson är här. Och så var det ingen som öppnade. Men jag kunde höra hur de andades på insidan av dörren. Så jag lutade in över brevinkastet och så sa jag: I can hear you. We are here. Och fortfarande ingen som öppnar. Ja, så lite artigt började jag banka på dörren samtidigt som jag vänligt sparkar lite på den. Eventuellt kan jag höja rösten en smula. Och då ropar de att vi ska gå därifrån. Då blev jag arg. Very, very, very angry. Men som tur är så har ju Gunilla Persson sina acting skills. Så hon kan kontrollera sin ilska. Så det syns inte när Gunilla Persson blir upprörd. Och då ropar de: försvinn! Go away! Och då såg jag rätt, så oprofessionellt. Tänk om jag hade haft lilla mamma med mig. Hon hade ju dött. Ja, herregud. Ja, så jag gick fram till dörren och så sa: ni är onda människor. Ni vill inte släppa in Jesus. Jag har Jesus med mig. Öppna dörren. Nej, ingen som öppnar. Och Tusse och Erika, de grät och kräktes. För de var
Ja, så då tog jag i alla fall och vänligt och artigt slog in dörren med en liten brandsläckare som jag hittade i trapphuset. Och sen så sa jag, det är jag som är stjärnan och ni är helt betydelselösa. Nu tar Gunilla Persson er öppna dörr och går. Öppenhet, ja tack!